Hej allihopa, Gustav heter jag. Idag ska jag göra en ny video och idag gör vi min 100 videoklipp special saken. Ja, vi har kommit till 100 videoklipp. Jag fattar inte riktigt. I alla fall, i den här videon ska vi göra jag ska prata om, eller inte prata, men jag ska liksom tipsa er om mina favoritvideos av mina videos. Ja, väldigt lojst. I alla fall. Så jag har 5 videos här som jag ska visa för er. Och vi börjar med min första här. Och det är Sent till jobbet 2. En av mina första filmer faktiskt. Det är också den videon som har mest visningar på hela min kanal. Så här får ni ett smakprov. Wow. Så, där hade vi den och nu går vi vidare till min andra video här. Och det är från mitt, ett av mina senaste montage. Random montage heter det nu. Random montage med random saker också heter det. Så, här kommer det. Min dörren, Nick! Oskar! Ja, Nick håller på att bli dörren! Nick, vi puttar i lava! Nick dog! Ja! Nick dog! Ja! Nej, men de vill ha. Nej, inte jag! Inte jag! Inte jag! Inte du, Oskar! Åh oh, nej! Nej! Alla bara slår på varandra! Det var du! Jag tog en burtstack! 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 Kratzkorov! Ta dem! Jag slog nästan i dig! Ja! Nej! Han kommer! Han kommer! Nej, jag tog! Jag tog också! Så, där hade vi det klippet och ja... Det är ju ganska hysteriskt. Alla bara skriker. I alla fall, vi går vidare till min tredje video. Och det här är då Spindeln. Skräckfilm, Minecraft-film. Sak. Som är en av mina bästa, enligt mig, videos. Kanske inte produktion, men den är ganska underhållande. Så, vi kör igång med den nu. Jag sprang runt i hagen och vem fan var det som ringde på dörren? Oh shit, vad ska jag göra i spindeln? Jag ska spinna allt, oh my god, vad ska jag göra? Så, där var det klippet, eller den biten från videon. Så vi går vidare till min fjärde som är från mitt SK-montage faktiskt. Så ja, vi kör igång det klippet nu. Hej Oskar! Oskar! Oskar, jag kan nästan slicka din hatt. Hej! Hej, jag är efter dig! Vandrar han omkring, han vandrar omkring, han hittar faktiskt saker. Jag är efter dig! Jag ska ta den pojken! Så, nu är vi framme vid den sista... lilla videoklippet så här. Och det är faktiskt från min favoritfilm, eller min bästa video, produktionsmässigt och manusmässigt, som är då Tidsresan. Så vi kör igång med det. Och vem är du? Frågan är, vem är du? Jag är Faro. Vad gör du här? På något sätt så råkar jag komma hit, jag vet inte hur. Okej. Vakter, ta honom! Åh nej, jag måste bort härifrån. Så, det var allting för mig för den här videon. Vi kanske ses i någon annan, jag vet inte det. Om ni vill ha länkar till alla videos som jag har pratat om eller visat i den här videon så finns de i description där nere. Och oops, i alla fall jag ska gå och äta kakor nu. Hej då.